Ja, men det går bra. Det ska bli intressant här i vattenhindret hur det går. Är det på kortsidan eller? Ja, det är bakom här. Oj, han hoppar över det. Det var ju bra. Han kommer inte ta förlorat tror jag va? Nej, han gillar ju inte det. Det är rätt intressant att se nu de individuella tävlingarna. Kom igen nu Oskar! Kom igen nu Oskar! Kämpa sista varvet! Kom igen Oskar! Han börjar se lite trött ut. Ja. Kom igen nu! Vi har höga fötter. Nu är det bara hans vilja och jävla namn. Ja, det blir det spännande. Kom igen, nu kör. Oj, nu kör han. Kom igen, Oskar! Kom igen, Oskar. Jag tar inget annat. Han ska ta det här. Det är det här han kommer höra sen på den här filmen. Kom igen nu Oskar, vi får se om han orkar. Åh, kom igen. Jag tror han, ja det är inte säkert. Han ser trött ut. Kom igen nu Oskar. Nej, jag sa ju det att han ska dra. Han drar, nej han kör det här. Kom igen Oskar. Kom igen.